Vissa versioner av Renault Talisman kan vara utrustad med en adaptiv farthållare som kan aktiveras via knappen på mittkonsolen. En grön indikering tänds och ett meddelande visas på instrumentpanelen när farthållaren är inkopplad. Den aktiva farthållaren hjälper föraren att hålla en viss hastighet och samtidigt hålla avståndet till framförvarande bil i samma fil. Den adaptiva farthållaren tillåter att bilen bromsas med upp till en tredjedel av den normala bromsförmågan. Beroende på situation måste föraren eventuellt hjälpa till att bromsa. Det går att justera farthållaren med hjälp av knapparna på ratten.